Jag står här med Kristina Andersson, riskkommunikatör på MSB och också ansvarig för broschyren Om krisen eller kriget kommer som MSB skickade ut för cirka ett år sedan. Kristina, kommer människor fortfarande ihåg den här broschyren? Jo, men ganska många gör ju faktiskt det. Över 60% svarar i en undersökning som vi gjorde nyligen här att de kommer ihåg broschyren och också att de har den kvar faktiskt. Betyder det att vi har fått fler krislådor i hemmen? Riktigt så enkelt är det ju tyvärr inte då. Det vi kan se är ju att det åtminstone är en majoritet som har börjat att reflektera mer över hur deras vardag skulle påverkas vid krig eller ytterst krig. Men det är då betydligt färre som faktiskt har packat sin krislåda och gjort en konkret handling. Och vad tror du det beror på? Jag tror att det varierar från person till person. En del tycker att det känns ganska besvärligt och knöligt. Andra tycker och menar att risken för kris och ytterst krig är så ytterst liten så det är ingenting man bryr sig om särskilt. Andra kollar runt i sin omgivning och kollar, är det några kompisar eller anhöriga som har börjat packa? Och är inte det, då gör man ingenting själv heller. Och vad händer just nu? Ja, men nu så står vi inför krisberedskapsveckan här som börjar den 6 maj. Och det är ju ett ypperligt tillfälle att påminna människor just om vilka kan konsekvenserna bli av olika samhällskriser. Men framförallt vikten av att vara förberedd och packa sin krislåda som inte alls behöver vara så besvärligt faktiskt. Tack.